Hallå, hallå allihopa! Välkomna till en ny video. Idag så är detta del 5 och sista delen av vår Cypern vlogg. Och vi spelar inte in något riktigt intro i videon eftersom vi är ute och simmar och rätt som det är så ser vi en sköldpadda, så vi börjar filma direkt, så vi har liksom inte hunnit hälsa välkomna, så det gör vi nu. Jag hoppas att ni har gillat våra videos hittills och att de har varit bra. Så har ni gillat vår video hittills, dra en fet tumme upp här och nu, subscribe på kanalen och tack så mycket alla som har kollat på den här Cypern-serien. Men nu hoppar vi in i den sista vloggen som är fett bra. Så vidare mot Cypern. Vi har simmat med en sköldpadda nu länge. Det är fett coolt. Den är kvar där nere. Det var jättebra. Jag tror jag skulle vända mot mig en gång. Vill du simma nära? Kan jag filma in dig? Ja. Alltså fy fan vad sjukt. Ja. Vi såg och simmade och matade en sköldpadda. En jättestor sköldpadda. Det roliga var igår då när vi gick till den här Green Bay. Vi uppdaterade ju inte, men vi åkte ju hem. Fan, en fluga bet mig, tror jag. Ja, men den är på dig. Jag tror bet mig här. Jag vet inte om man såg det här. Nu satt det en fluga bet mig. Men vi åkte hem från Green Bay igår och hittade ingenting och kom hem. Och det här är alltså dagen efter då. Och så åt vi frukost nu precis. Och så sa vi så här att, men ska vi ut och snorkla nu? Det var jag som sa det. Det var du som sa. För jag sa så här, vi kanske kan börja och ha en lugn dag i poolen eftersom vi inte fick sitta någonting vid poolen igår. Och då sa jag tror det finns sköldpaddor ute nu. Ja. Och då simmar vi ut. Och jag får bara nämna att jag hade huvudvärk också, måste jag ville typ inte snorkla. Nej, så väl bara, nej, jag ska inte. Ja, men sen så gjorde jag det ändå. Ja. Och sen när vi simmade ut, och så simmade jag ut till, det var en sån här piratbåt där ute, men man såg inte den. Och sen typ till vänster om mig så ser jag sköldpaddan av en flod. Men jag såg sköldpaddan, det var innan de kom med sallad, när de bara simmade. Det var ju typ ett sånt tillfälle när vi letar, och så letar vi, och så märker vi att ja, men det finns inga här, så är den bara till vänster om mig. Om inte jag hade kollat vänster då så hade vi inte sett den. Nej. Det är så sjukt. Ja. Att de kan liksom vara vad som helst, bara att man inte ser dem. Så vi var, det var jag och Emil, och så var det tre till som simmade efter sköldpaddan. Jättelänge. Ja, jättelänge. Och den hade en fisk under magen. Ja, en liten fisk under magen som följde efter. Det är en sån som åker med. Dammsugare kanske. Det är en sån som tar skydd.
skydd av sköldpaddan. Ja. Mot andra rovdjur tror jag. Eller äter den kanske av sköldpaddans skal. Och sköldpaddan hade något sår på sig där uppe. Ja, typ en motorpropeller som kanske har rivit den. Ja, så hemskt. Men den fick massa mat. Jag tycker synd om att alla hänger på den. Ja, jag försökte hålla lite avstånd. Isabelle var lite rädd. Ja. Och sen fick Isabelle skrattattack. Jag fick en skrattattack. För mitt allt så kollar jag på Emil så ser att han håller världens minsta salladsblad. De som kom ut med salladsblad hade världens bukett. De hade det där bukettet. Jag hade lite salladsblad i handen. Men det var så roligt för när vi simmade ut i morse så såg jag både ett citronskal och jag såg ett salladsblad. Typ som att de lockar fram dem nu på morgonen. Men fan vad kul det var. Äntligen hittade vi en sköldpadda. Ja, en stor också. Vi åker hem imorgon. Ja, en hel dag imorgon också. Sen åker vi hem. Så vi checkar ut vårt hotell vid 12. Och det här är precis, alltså vårt hotell är ju där. Så det är liksom sköldpaddor. Vi bara går den biten av till stegen. Det kan ta kanske en och en halv minut. Två minuter att gå kanske. Alltså så häftigt. Jag har fotat lite och så och filmat. Hejdå. Hejdå. Samma som innan, det är en annan. Jag har aldrig sett en katt sova så innan. Den var nog djupsömn. Ja, han väckte du den. Okej, här nere var vi och badade för ett tag sedan. Och sen så såg vi några, vi hörde massa röster och några som bodde här. Och då så trodde vi då att det var några som bodde här nere, där. Och sen för några dagar sedan, typ i förrgår, det var fullt med buskar här så man såg inte detta. Det var hemligt, så det vi ser nu såg man inte då. Och för två dagar sedan så var kommunen här.
kommun. Kommunen? Det var kommunen här och klippte sönder allt detta. Så hela den här öppningen här är liksom nerklippt. Ser ni här? Här är en massa nerklippta buskar. Så detta var ett hemligt ställe fram tills man hör folk där nere. Ja, där är folk. Vågar vi gå ner då? Oh, jag vet inte om jag vågar det. Ska du gå ner så frågar du, hej, bor ni här? Jag kan gå ner och så filmar du härifrån. Det är stolar, bord där nere och sånt. Jag vågar gå ner där. Det känns väldigt som jag traskar på deras mark. Hade det varit Sverige så hade vi bara kunnat gå. Jag vet inte vad fan de tycker om det. Jag vågar inte. Vi kan gå ner på bryggen där och så kan vi filma innan. Ja, för det kan vi göra. Se om man ser det. Mm. Ja, det är läskigt att gå ner där. Men om vi går ner här då istället så kan vi se om vi kan se det hemliga lägret. Och det är här, exakt här vi har sett sköldpaddorna. Här har vi hoppat in i tidigare. Här var vi typ på andra dagen, så var vi här och la av oss grejer. Och där borta hoppade vi ner här och simmade. Ja, det är jollen. Så var sköldpaddorna väntade där ute. Vi har missat gyllene spotten. Det är helg nu också, så alla invånare är ute och liksom badar och solar och så. Så det är mycket mer folk nu än vad det brukar vara. Men i alla fall, här inne, där är det hemliga lägret. Som de har pajat, eller som kommunen klippte ner taket. Och jag vågar inte gå in där, för det är folk där. Och där är vårt hotell. Och där är sköldpaddorna. Och här är vi. Alltså de kollar ju säkert på en sköldpadda. Ja, det var synd att vi inte kunde visa det hemliga läget. Ja, vi vågar inte riskera. Vi vågar inte, gå ner där. I och med att de har satt upp bord och stolar. Det känns som att de bor där. Ja, men typ. Så jag vågar fan inte gå ner. Man kan ju gå och kolla imorgon. För imorgon är det måndag. Ja, då kanske de är på utflykt. Så vi hittar dem, och vi hittar dem så fall 3 dagar i rad. Nu kör vi.
tror ni där? Sista, absolut sista swimmet i havet innan vi åker hem ikväll. Vi hittar 4 sköldpaddor samtidigt. Det där är sjukt. Och de kunde komma, alltså ibland när man simmade. Jag simmade så här, kolla fram, kolla bak, för att hitta dem. Och sen rätt som du var så kollade jag ut höger. Du kommer här så. Är det skit? Det var ojäklar. Och sen så var det fullt med mig och Isabel när vi simmade. Det var skitkul. Ja, och ibland kunde det komma 2 samtidigt utan man ens visste om det. Ja, trots att vi inte hade mat. Vi var ju där borta och simmade. Det var ju 4 sköldpaddor. Och sen så försvann ju alla sköldpaddor. Och så började jag, så blev jag trött. Så sa jag till Emil, ja men vi simmar tillbaka. Och sen när vi bara simmar tillbaka, då kommer de till oss. Ja. 2 stycken. Så de sa hej då, visste vi skulle hem. Ja, de sa hej då till oss. Så, ja men detta blir det sista. Men vi hoppas att ni gillar det. Vi är här på Isak Kebab, Emil och Isabel menar jag. Ha en kräftig mot oss, subscribe. Vi ses. Hej då!